dem iväg. Alla hästarna fint ur boxarna. Och det är de två importerna som startar bäst. Men det är väl samlat när vi går in i upploppssvängen med Glory Face tillsammans med Momo Barone. Sinto Said hänger med fint också. Några längder ner sen till Narda. In på upploppet får vi kanske se en ny kärna hos Mac Racing och bärar upp. Momo Barone får då svar av Collini och Stefan Rattels Glory Face. Två mycket fina hästar där i täten.